Fast det. Jag la ut det i den videon. Asta. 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 Vad gör du? Hon är på toan och söker. Take my car to the shop and when I'm gonna ride. Made to see you come in, scared of smog, I love I'm a lingam po. Vi är här du. Ja. Ja, bra. Ja, gud. Eller ibland lossnar den delen på... Ibland lossnar en del på headsetet. Jag måste laga. Du, skämt. Vad för vapen är det? Bamba och shotgun. Och skar. Nej, han har bara bomba och skar. Han har bara bombo och så pushar han, kan inte skjuta. Han kan inte skjuta om du pushar, han har bara bombo. Bara bombo? För man hade bara en bombo. Han hade shotgun. Bombo, SMG. Nej, SMG fick han av dig. Nej. Snipen fick han av mig. Jag kommer snart. Do the super win. I'm gonna...